Mitt namn är Adam, 18 år gammal. Föddes in i en familj med tre bröder, mamma och pappa. När pappa drack ihjäl sig så blev jag och mina syskon närmare än bästa vänner. Ingen kunde sära på oss. Jag döptes till Anna och mina föräldrar eftersom jag föddes i en kvinnokropp. Jag som enda dottern blev en helt ny leksak för min mor. Jag kände den framtida besvikelsen i henne om jag skulle säga att jag inte var hennes dotter. Aldrig varit, aldrig kommer bli. Min kropp är inte något jag vill ha, men samtidigt inget jag kan göra åt. Jag har aldrig varit bra på att stå emot normer och så. Jag gör det människor tycker jag ska göra. Jag sminkar mig för att samhället säger att jag måste. Jag har kjol på mig för att det är det enda mamma köper åt mig. Jag har aldrig varit bekväm med mig själv. Och det har bara blivit värre sen jag kom på varför. Jag ser ingen utväg och inget känns värt att leva för längre.